Jag känner att ingenting går bra just nu. Åh! Var ska jag göra av allt? Snälla, kan någon bara förklara det här för mig? God morgon mina prinsar, jag hoppas allt är kamera med er, för det är bra med mig idag igen. Vi är inne på dag 2 i min lägenhet, i min nya lägenhet. Jag håller ju på och flyttpackar upp, kan man väl kalla det för. Ni ska få hänga med idag, det kommer vara fortsatt plocka, fixa, det är... Jag trodde det jobbiga skulle vara att flytta är att packa ihop allting. Men jag skulle vilja säga att packa upp allting och hitta nya platser för allting, det är typ det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv. Ni ska få hänga med, det är fullt med videos just nu på flyttpacka alltihopa. Jag kommer göra en lista på YouTube där ni kan gå in och se alla videos därifrån. Har ni inte sett mina tidigare flyttvloggar och liknande, gå in och kolla dem. Kolla även min senaste storytime om hur min natt var i natt, för att den var väldigt, väldigt speciell skulle jag vilja säga. Men jag tycker vi ska köra igång med den här videon. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni räcker mig glädje för mer. För mig även, ni vet redan det här. Jag tycker vi rullar mitt intro så kör vi igång med den här videon. Wahey! Med att jag inte äger en säng så sov jag på soffan i natt. Och jag har ju helt enkelt bara fixat ordning där lite med filter och sånt här nu. Men här har vi även min lilla kontor för tillfället, i och med att jag inte fixat ordning mitt kontor. Så att jag har fått sitta här och redigera lite sånt där. Så den står och håller på och laddar upp. Dessutom så lyckades jag lösa mitt wifi i morse, så det var ju ganska skönt att jag fick igång det. Men idag ska vi ta tag i resten som jag inte tog tag i igår, obviously. Men välkomna till min toa. Jag har redan börjat småfixa här då min kamera låg på laddning. Men jag... Låt mig visa vad jag precis har gjort. Det är exakt det här jag hatar med mig. Jag har vikt om alla mina lakan, alla mina handdukar, på grund av att det gick inte att stänga den här dörren. Och nu går den typ inte att stänga heller. Alltså, det, är det bara jag som är så här överkänslig när det kommer till sådana saker? Men... mot att bo liksom hemma hos sina föräldrar och sen flytta hemifrån till sin första riktiga bostad själv, är just att som jag har ju haft ett uthus, jag har bott i sen jag har bott i Härjedalen, men någonting som alltid har följt med mig är den här byrån. Och i den här byrån så har jag allt. Alltså jag har exakt allt här i. Jag har allt ifrån hårprodukter, hårföner, ansiktsvård etc. Jag har, i denna lådan har jag smink, sminkborstar, tandborstar. Alltså ni fattar liksom, allting där. I lådan under så har jag mina mediciner. Jag har allting med bindor, tamponger etc. Nagelsaker. Här har jag rakhyvlar, telefonskal, pyssel. Ja men ni fattar. Ni fattar vem vi kommer någonstans. Det är liksom... allt, allt, allt. Och när ni då har en helt egen bostad där ni får sprida ut er hur mycket ni vill, så är det så att man kanske ska ställa hus, eller liksom hudvårdsartiklar, hårartiklar i badrummet. Så att jag har faktiskt fixat den här lilla korgen som jag tänkte bland annat att jag ska ha inne på min toa, där jag tänkte fylla med typ hårprodukter, tror jag. Alltså produkter som inte jag vill ha stående i duschen just nu, tänkte jag att jag ska ha där, tror jag. Jag har inte riktigt bestämt mig. Eller ska jag köra hudvård? Kasta lite, du får vara kvar där uppe. Så kan hon kasta det där skitet.
Nu har jag fyllt de här lådorna. Jag ska inte kasta lådorna, de ska jag spara. Men alltså det är ju plast längst ner. Och så är det bara massa papplådor och liksom lite sånt där. Så jag tänkte jag ska försöka återvinna. Så där ja. Välkommen. Hello. Hello. Kolla vem jag har med mig, hjärtat. Ja. Hon har varit så uttråkad hela dagen, så jag förstår att hon är glad nu. Ja. Nej, men välkommen till mitt flyttkaos. Så för att förklara vad det är som händer så fick jag faktiskt precis besökt av min gudmor. Så vi ska dricka lite kaffe. Jag får precis använda min vattenkokare. Skitnöjd, min smeg, ni vet hur mycket jag tjatar om den. Men vi ska ta en fika ute på balkongen och njuta av vädret, för det är tydligen jättefint väder. Men det har inte ens jag märkt i och med att jag springer runt här inne. Det är faktiskt väldigt bra aircondition om jag ska vara helt ärlig, för det är kallt, extremt kallt här inne. Och det är extremt varmt ute på min balkong. Hej du, hej Britney. Wow, vad fin den är alltså. Ja, det blir fint här. När jag pratade med säljaren, han sa det, han bara, tyvärr så kommer du vänja dig vid utsikten, så njut extremt mycket nu i början. För han bara, jag kommer aldrig glömma när min första morgon på lägenheten, han bara, det var helt magiskt. Nu när jag ändå har besök så tänkte vi att vi ska samarbeta och försöka få upp min lampa här i köket så att jag har lite ljus ikväll. I och med att jag inte har det annars, om inte jag har mina studielampor. Så vi ska samarbeta lite på det. Så jag tänkte att vi ska kolla in mina garderober igen, ifall jag kanske kan flytta dem. För det vill jag nog inte göra helt själv, utan det kan vara skönt att ha någon med sig liksom. Vi lär behöva lite verktyg. Är det nu? Nej, du har inte rätt koppling. Du har bara den där. Ja, vad är det du har där? Nej, skit! Det där gick inget vidare. Jag har en för ny lampa för taket, så att jag måste åka och köpa en adapter. Men jag har en annan idé, Inger. Ja. Kontoret. I want to get rid of the garderobes. Så då tänkte jag, ifall vi flyttar ut det här. Flyttar ut det här så det blir redigt. Ja, men precis. Och eftersom du inte har någon säng så skulle jag använda det här till förråd. Ja, men det var det jag funderade på också. Så jag tänkte att vi kan köra ut det dit. Det är betydligt mycket tommare här nu skulle jag säga. Men I don't know how we're gonna do this. Faktiskt. Ja, det var det jag funderade på. Men de kan väl rimma dit. Det är en ny. Då hämtar jag verktygslådan. Känner mig lite smått som bygger Bob varje gång jag går och hämtar min verktygslåda. Det är mer jobb åt mig. Nu är det inte bättre. Ja, nu var det bara det här. Hur vi ska lösa det här. Nej, det kommer inte ut. Den är två hög. Ja, den är millimeter hög. Ja, vi får skjuta in den. Om vi testar att använda den här då. Jag känner att ingenting går bra just nu. Det ska alltid vara någon strul när jag håller på. Jag vill ju få ut garderoberna. Då dörren var alldeles för smal och det är för tajt med garderoberna där, så har mina garderober nu hamnat här. Och om vi då kollar lite hur det ser ut på väggen här. Jag tror att jag nästan förstår varför det stod garderober här. För att jag vet inte vad det här är för någonting. Samma sak, här har vi hål. Här har vi lite sprickor. Så att det kommer bli att jag får måla om här. Men det kommer få bli another day helt enkelt. Men vi kör i ordning så mycket vi bara kan ändå, tänker jag. Välkommen hem, älskling. Sådär ja. Nu känns det ändå lite bättre att ha ett ordentligt skrivbord med datorn så jag kan börja jobba. Dock, alltså jag stör mig redan på de här, men jag kommer nog vänja mig, så det kommer nog dröja tills jag gör någonting åt de här. Men jag tänker som så att jag har en idé vad jag ska göra här. Jag älskar ju kontor,
liksom så, hur man gör dem personliga. Så det kan bli att jag målar om hela väggen och gör en annan liksom typ av aura eller vad man nu ska säga. Men det där känns ganska skönt, tycker jag. Sen så älskar jag att man ser ut här också. Gickna! Vad har Matta gjort? Hon har gjort en liten spot av dig här inne. Kan du ligga här medan Matta jobbar? Vad fin! Det är inte glad. Varsågod! Varsågod! Glada hunden. Men det här var ju mysigt ändå, tycker jag. Så mysigt. Man märker ju att hon blir så himla glad när hon får gå typ bland träd och grejer. Alltså när jag valde att köpa lägenheten så var det efter jag hade varit ute och gått i området och känt liksom, nej men här skulle jag kunna ha jäkten och hon skulle trivas. Och vi gick ju ändå ganska långt den dagen när vi var här och kollade på lägenheten. För jag hade ju bara sett lägenheten en gång innan jag väl köpte lägenheten. Och nu har vi hittat ett elljusspår. Supermysigt och det är massa träd och jag bara, yes. Jag känner mig väldigt bekväm med det och så kan jag springa på elljusspår och liknande. Så att det är så skönt. Men jag känner att det är otroligt varmt just nu. Och västen kan jag lova er hade jag inte behövt ha på mig just nu. Ja. Ja, tusen tack att du kom. Så hördes vi och synes vi. Det gör vi absolut. Hej, hej. Hej, hej. Efter den där promenaden vi tog blev jag helt slut ärligt talat. Det var, alltså det är så varmt ute och jag är typ så jetlaggad i min hjärna för att allt jag tänkt på under senaste är flytten. Så att jag tar en paus från allting, Gudmor åkte precis och jag ska sätta mig och redigera och jag tänker att jag sitter kvar i soffan för det är skönt att sitta i soffan och redigera. Så hunden har fått mat, snart är det dags för mig att äta mat också men jag tänkte att jag börjar redigera och sen tar jag en paus och äter. Fast jag har ingen aning om vad jag ska äta för jag har absolut ingenting här hemma som är typ ätbart, känner jag. Eller jo, nej, jag får lösa någonting. Jag orkar inte gå ner och handla. Suttit och svarat på kommentarer på er följare. Det har varit så mysigt. Jag älskar att ni uppskattar dagens frågor och liknande. Och eftersom vi har otroligt högt tempo just nu på mina videos så skulle jag uppskatta ifall ni trycker på plingklockan. För det är otroligt många som bara, jag får inte upp dina videos i flödet. Så tryck på plingklockan för att få notiser. Om ni har, vad heter det, YouTube-appen så får ni helt enkelt notiser när jag lägger upp videos och liknande. För att det kommer ju upp väldigt pendlande olika videos så att säga, så att ni inte missar någonting. Men grejen är att det har börjat mörkna och jag har ju börjat frysa. Jag springer liksom runt i en liten kjol och en tröja. Och det var ju så varmt tidigare men nu börjar det bli kallt. Och här bakom mig så har vi ju då mitt sovrum. Kommer bli mitt sovrum. Men det är just nu ett förråd. Ser lite ut som en sopnedkastel typ. Skulle inte förvåna mig om det var ett hål i taket och alla grannarnas skit hamnar här. För att jag hittar inte mina mysbyxor. Och jag känner bara att jag skulle vilja ta på mig någonting varmt och mysigt. Jag vill inte gå runt i kjol längre. Egentligen så skulle jag ju försöka lägga upp allting i garderoberna. Men jag vet inte hur jag vill sortera mina garderober. Det är ju därför jag inte har lagt in det här. För jag vet inte hur jag vill göra. Jag vet inte hur jag ska tänka. Jag har ingen aning. Här. Ja! Ett par mysbyxor! Yes! Nu ska vi bara hitta en tröja. Jag hittar ett matchande myset. Det är helt sjukt. Alltså, oj, oj, oj.
så mysigt. Jag fick på mig mitt myssätt. Så jag är så, så glad. Men jag vill även visa er, jag måste berätta vad som hände i köket tidigare idag. För er som har följt alla mina flyttvloggar nu och rensar videos, så har jag sagt att jag äger så extremt mycket saker. Jag har fått så mycket av vänner och bekanta, och det har jag fått. Jag har fått otroligt mycket saker. Men någonting som liksom tillkommer när man flyttar, det är att man få reda på egentligen vad det är man har och vad det är man inte har. Så till exempel att jag skulle laga mat, och då tänkte jag okej, men jag kör bara några makaroner och sen så steker jag kött eller någonting. Tog fram makaronerna, hade ingen salt. Okej, men det går att koka makaroner utan salt. Och sen bara okej, men jag steker någonting, jag steker korv. Tog fram korv och alltihopa, skärde upp den. Och sen bara, har jag en stekpanna? Jag äger ingen stekpanna. Sen bara okej, jag steker i en kastrull. Så jag har precis diskat ur den här som jag stekte min korv i, helt enkelt. Och hade jag någonting att steka i? Alltså liksom smör, olja, nej. Så tänkte jag så här, okej, vi får försöka snabbsteka så att det inte bränns fast allt för mycket. Jag la kastrullen direkt i blöt efter jag hade stekt allting. Och sen så bara, ja men okej, jag kan äta popcorn till efterrätt. Popcorn är nice. Jag äger ingen mikro. Därefter tänkte jag så här, okej, ja men jag kan göra en kopp te och så kan jag ta en sån här fin bild, tänkte jag så här, när man har tekoppen och sen skeden, och så skulle jag börja kolla så här för att kanske börja bygga upp en bild. Jag äger inga teskedar. Så tänkte jag så här, okej, det här är inte min dag. Det är inte min dag. Så jag kan lika gärna fortsätta städa. För nu har jag plockat så mycket och det har kommit fram så mycket skit liksom. Så jag bara, ja men jag kan typ torka golvet eller någonting. För dammsugare har jag. Men jag bara, men jag vill torka golvet. Jag äger ingen golvmopp. Jag äger inte ens en hink. Så jag bara, alltså den här inköpslistan. Jag har en inköpslista som jag liksom saker, antingen som jag kan önska mig på typ inflyttningsfest och liknande. För det kommer bli en inflyttningsfest. Så kanske man kan önska sig några små saker eller liknande. Men typ en mikro. Jag kan inte leva utan mikro. Ni vet, alltså jag kan inte laga mat. Så att idag att jag ens lyckades steka korv utan att brandalarmet gick, jag är skitstolt över mig själv. Men alltså det var ett så himla rörigt, skulle jag vilja säga. Men ändå så mysigt. För det är ju typ lite så här att när man ska boa in sig någonstans, så gäller det bara att börja någonstans. Man vet inte riktigt vad man har. Och det är nu jag inser så, okej, jag behöver mer av det här. Eller jag behöver det här, eller det här, eller det här. Det känns ändå hyfsat bra just nu. Eller vad säger du, Erik? Känns det okej? Om vi bara ska diskutera här lite snabbt. Här har jag en massa vaser och sånt där som jag precis har diskat. Jag vet inte riktigt vad jag ska ställa dem. Men här har jag en kaffemaskin. Som jag inte ens kommer ihåg att jag ägde. Men nu har jag en kaffemaskin där. Men sen har jag ju ställt alla mina lådor här med vin och etc. Det är för att jag vet inte heller vad jag ska ställa dem. Men där borta har jag ett vinställ. Och jag tog fram, för jag hade bara två rödvin. Så jag tänkte att jag ska ställa upp dem i det där stället. Inte för jag tror att det kommer bli jättesnyggt. Men det är alltid någonting liksom. Varför är jag alltid sån? Det var fint med två flaskor, men jag vill ha den full. Så att det blir typ så här. Kan jag lägga i bubbelflaskor även fast det inte är kylt? I don't know, jag borde skaffa mig en vinkyl, känner jag just nu. Jag har så mycket kartonger. Eller det är ju mindre kartonger än vad jag hade när jag började flytten och allting sånt där. Men jag måste gå ner med allting i förrådet. Och jag har ingen lust att gå ner i förrådet efter det som hände med hissen igår. Och jag har ingen lust att ta trapporna egentligen, om jag ska vara helt ärlig. Jag har åkt hiss idag, men jag har ingen jättestor lust att åka hiss, om jag ska vara helt ärlig. Jag undviker helst att åka hissen. Men vi ska få se in i badrummet. Kolla så mysigt det har blivit. Det blev jättebra tycker jag. Eller alltså, I don't know, det är väl en början. Men någonting måste jag ta upp med tvätten. Det är så jäkla nice att bara kunna kasta in tvätten det första man gör. Istället för att lägga in dem i massa så här korgar och allting. Utan jag kan bara kasta in allting på en gång. Sen kan vi ta en liten sekund åt min tvål. Kolla vad fin! Jag älskar såna här tvålar som är fasta, inte flytande. Helt klart rekommenderar. Jag har faktiskt precis invigt kontoret, skulle jag kunna säga. Jag har fått igång datorn, alltihopa. Så mysigt! Alltså det känns så sjukt att säga så här, hej, jag har ett eget kontor. Wow. Alltså här kommer det hända mycket saker. För jag tror jag vet hur jag vill göra nu här inne. Jag måste skaffa gardinstänger åt alla fönster jag kommer på också. Jag såg att det finns gamla hål för gardinstänger. Jag vill ha gardinstänger. Varför är du så busig från ingenstans? Jag kommer att tänka på en sak. Jag ska
ska erkänna och säga att jag har jätteproblem med mina fötter. Jag känner hela... Nu får du titta på det. Tack! Jag får ont när jag går. När jag vaknar på morgonen så ömmar det mina fötter. Och jag har gått och köpt specialsulor och specialskor och allt möjligt. Men jag får ändå jätteont i mina fötter. Så just nu vill jag bara hitta ett par tofflor jag kan dra på mig när jag ska gå ut på kvällspromenad med Jäkna. Och de har ju, de flesta skorna har jag ju i den här väskan. Var ska jag göra av allt? Snälla, kan någon bara förklara det här för mig? Nu är ni. Jag tror att jag precis hittade garderoben där jag kan ha alla mina skor. Så att jag måste hitta en ny... Jag vet inte. Jag funderar på att ha liksom återvinningscentral typ här. Eftersom det är innanför dörren. Eller i hallen. Så jag tänkte ifall jag ställer skorna här och hittar någon annanstans där jag kan lägga liksom verktyg och sånt där. För att här har jag ändå ställt mina stövlar. Men det är ju så att jag kommer behöva höja upp den där hyllan. Åh, så... Jag har bestämt mig. Jag har bestämt mig hur jag ska göra det här. Garderober första, förvaring, förvaring. Därefter kör vi kläder resten. Så jag kommer ha 4 stycken garderober till kläder. Det borde ju räcka till de här. Det här borde ju få plats i 4 garderober. Här är mina ytterkläder för övrigt. De kanske, kan man ta ner kläder till förrådet? Kan man lägga typ vinterkläder där? Det hade varit skönt att slippa ha det här uppe. Jäkna, nu får inte du någon garderob. Du måste ju ha en garderob. Jag lovade Jäkna en garderob. Nu såg jag hennes lilla låda här borta. Var ska du ha en garderob då? Va? Men oj, oj, oj Jäkna. Kan man ens ha det så här mysigt? Trots liksom vårt lilla flyttkaos. Alltså det är så tomt, det är helt sjukt. Men jag åt folk. Jag har inga teskedar till mitt te. Jag har ingen honung. Jag brukar alltid vilja ha lite honung i mitt te. Det har jag inte idag. Men jag hoppas att ni har tyckt det varit lite kul att följa med mig idag. Eller mig och Jäkna helt enkelt när vi håller på fixat. Imorgon kommer faktiskt bli första dagen på väldigt, väldigt, väldigt många dagar jag inte kommer vlogga. För imorgon kommer det nog troligtvis bli att jag ska försöka röja undan så mycket jag bara kan. Och se hur långt det går. Sen så tänkte jag att jag ska gå och storhandla. Som sagt, ni märker att det är otroligt mycket saker jag saknar. Vad för videos vill ni se mig göra framöver? Vill ni se liksom när jag ger er tips när det gäller flytt? Vad jag skulle ha velat veta innan jag flyttar? Eller saker man kanske borde köpa som man inte har tänkt på? Allt sånt där, kommentera det jättegärna nedanför. Vill ni hänga med mig och storhandla? Alltså typ mat etc. Kommentera nedanför. Vill ni att jag ska dra igång med helgserier? Eller ska jag dra igång med läsa era hemligheter? Allting kommentera nedanför. Jag hoppas att ni har tyckt den här videon varit rolig. Har ni inte svarat på dagens fråga, svara på den. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med glädje på familjen. Följ med på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här YouTube-rutan jag är just nu. Så hoppas jag att ni får en fortsatt underbar dag. Så ses vi när vi ses. Och tills vi ses nästa gång, glöm inte, var dig själv, älska dig själv alltid. Och glöm inte att life is good. For life is good, okej? Okay? Puss, love you, bye!